Det är självklart jag vill uppträda på de stora scenerna. Men att alla scener är likvärda för mig. Nu är jag på väg till ett äldreboende i Sköndal. Man är ändå alltid som sagt lite nervös, men jag är jävligt taggad och kommer göra min grej för dem. Få påminna dem lite när de var unga. En höjdare tycker jag, dansband. Tyvärr har jag väl inte haft någon kavaljer som har varit så väldigt dansant, men i alla fall. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Det är ju det jag går och väntar på. Det funkade. Allt går som det ska. Det var ju Foxtrot som var det mest vanliga. Och sen har jag dansat gammaldans hambo, pariserpolka och schottis och allt det där. Så att jag har dansat genom livet. Ja, jag blir ändå lite nervös ändå. Det blir av alla uppträdanden. Alla spelningar är lika viktiga för mig faktiskt. Jag ger 100% varenda gång. Även om det kanske är mindre publik, jag ger alltid 100. Jag älskar det här. Folk ska få glädje och kärlek. För det behövs på jorden. Jag hoppas jag kan få dem upp och dansa. Och sen, ja, riva upp taket, som sagt. Yes, nu kör vi. Hej, hej. Tack för att jag får komma. Och mitt namn är Luciano. Jag sjunger dansband och älskar dansband. Och hoppas jag får göra er en dag idag. Musik, det piggar ju alla, upp alla människor. Nu kör vi. Det gör ju att livet blir inte så tråkigt och enformigt. Man lever med. Det är ju det jag går och väntar på. Det är ju det som får mig till att leva. Och solen strålar som en gåta och plötsligt spricker himlen i blått. Det är ju det jag går och väntar på. Det är ju det som får mig till att sveva. Och om det bara är en dröm, väck inte upp mig då. Jag älskar att få se folket dansa till dansband och se glädjen i dem samtidigt. Jag vill väcka dansbandslivet igen och få folkparkerna tillbaka och göra människor lyckliga. Vilken fart! Där kommer nästa dans. Vad fina ni är! Jo, jag tyckte det var bra. Det var ju professionellt. Verkligen proffsigt. I all bedrövelsen så betyder det här väldigt mycket för att man blir lite glad och man får lite minnen, men det har varit positivt. Man blir liksom lite upplyft. Man blir, ja, puffad på lite. Du lever än, tänk på det. Så ungefär känns det. Mitt flicknamn var Ros. Ja. Margareta Ros heter jag. Fast nu heter jag Jansson. Hoppas alla haft en trevlig dag. Det gick jättefint och det gick som jag hade tänkt mig. Alla gick upp och dansade och tjuade och sa fina ord till mig. Det fanns en som var 105 år här också som diggade verkligen. Det är jättesvårt att beskriva hur jag mår, men jag är jätteglad. Jag är jätteglad och jag är jättetacksam för att få vara här verkligen och få göra det här för de äldre. Man får påminna dem lite när de var unga i sina dagar.